Hej och välkommen på den här gudstjänsten den andra advent. Jonas Bergsten heter jag och vi hörde Anna och Peter som var med och sjöng här i till att börja med. Och det kommer bli mycket sång och musik här. Vi har för ett par veckor sedan så spelade vi in barnkör och även en brasssektion här med fyra blås. Så vi ska ta lite sång och musik med dem ska du få lyssna på här. Och vad roligt att du vill vara med och fira gudstjänst tillsammans med oss så här. Det är ju adventstid, vi tänder ljus och vi får liksom vara med inför julen. Och här julen är nog en väldigt speciell jul med det vi står mitt i. Och Bibeln har mycket att säga till oss och får komma med hopp och komma med tro mitt i de här tiderna. Så varmt välkommen där det är. Nu ska vi höra några av barnkören och lite sång här. Varsågod. Thank you.
Ja, det är ju andra advent och runt om i vårt land så tänder vi ju adventsljusstakar och du har säkert tagit fram dina adventsljusstakar och satt dem i fönstren. Och jag läste någonstans att jag tror att det är över 1 miljon adventsljusstakar som säljs varje år. Och jag vet inte, bor du här i trakten så känner du säkert till det, men adventsljusstaken, den elektriska, har faktiskt anor just från Töcksfors och från Elofsbyn i Myra här uppe. Och vi har så att den som faktiskt kom på och uppfann elljusstaken, Oskar Andersson, han var ett biträde nere på Philips i Göteborg. Men hans föräldrahem ligger här uppe i Töcksfors. Och jag tycker den här historien är ganska så spännande att på den här tiden så var det ju, fanns det två olika spänningar. Man hade, på landsbygden så hade man 220 volt, men inne i stan i Göteborg så var det 110 volt. Och Philips som då gjorde, de hade gjort en julgransbelysning. Men den var gjord för 110 volt. Och när den här såldes och kom ut på landet så satte folk in den här pluggen in i 220 volt. Och det gjorde att den gick sönder. Och folk returnerade tillbaka de här julgransbelysningarna. Och då jobbade han, Oskar här, och fick tillbaka de här, skulle demontera dem. Och så började han fundera på, känns det dumt att kassera här, så han tänkte, kan man inte få bygga, han var liksom lite uppfinnare tankar, så att han tänkte, han gick och köpte en sån här adventsljusstake då, med tanke för att man ska ha ljus i, vanliga stearinljus. Och så borrade han upp dem och så satte han i de här överblivna elljusen då från julgransbelysningen. Och hemma då i Göteborg då där de bodde, då löst den här 1934, så löst den här hela natten, hela dagen. Medan folk i vanliga fall tände ljusen och de lös och slocknade. Så hela natten, hela dagen så lös den här adventsljusstaken då i deras hem. De tar faktiskt med den här idén till Stockholm, till huvudkontor på Philips, men de cheferna där avslår det här, det kommer aldrig liksom slå in. Folk vill ju ha sina stearinljusstakar. Men de får ändå att de fått göra en serie med 3000 första. Och den säljer slut, jag tror det är 1939 någonting. Och sen därifrån så är det bara historia. Elljusstaken har blivit succé. Så här i de trakterna vi bor, där är faktiskt uppfinnaren kommer från, den som kom på elljusstaken. Men när jag ser de här ljusen när man åker runt och du ser de här, så är det, ger det faktiskt hopp. I den som egentligen kom på elljusstaken, eller de här sju armarna ljusstaken, det kommer faktiskt från Bibeln och från den här menoran som skulle lysa i templet. Och det är så att när det blev mörkt ute, då skulle prästen tända det här ljuset. Och så skulle han hela natten, så är han där så till att den här ljusstaken ska lysa. Och blev det något problem med någon låga någonstans, eller krånglade med oljeflödet in, så var han framme och fixade det. Och sen så släcktes ljuset när det väl blev ljust ute. Men under den mörka natten så lyser det här ljuset. Och i Uppenbarelseboken, som har mycket bilder och som kanske ibland kan vara svårt att förstå allt vad den betyder, men där är väldigt tydligt, där står det faktiskt att församlingen är som en ljusstake. Och Johannes, han får se faktiskt Jesus som är som en överste präst som tar hand om den här ljusstaken. Och det här tycker jag är som en fin bild på, när det är mörkt i världen, när det är mörkt ute, då lyser den här ljusstaken. Och det är inte ljusstaken i sig som har ljuset, utan det är oljan som flödar i. Församlingen tänkte att vara ljus som lyser i en mörk värld. Och skulle det så att det krånglar lite med oljeflödet, då finns översteprästen där. Och på en gång vill han hjälpa till och ordna så att det kan börja lysa igen. Så den här bilden är så fin. Att vi får lysa i en mörk värld. Och Jesus står beredd att hjälpa till. Skulle det vara så att det krånglar lite i veken, så vill han vara där och hjälpa till så att flödet med oljan flödar igen. Så den bilden vill jag få skicka med i den här andra advent. Att det finns ett ljusflöde. Och varje gång vi ser de här adventsljusstakarna så är det så, sånt stort hopp det.
Ja, tack så mycket att du har varit med i den här gudstjänsten. Det har varit mycket sång och mycket musik. Och det är så fint att se de här ungdomarna som är och sjunger och spelar. Och om 2 veckor så kommer vi faktiskt ha 4:e advent, så kommer vi ha live i Sundstabyn. Då vi får fira in julen tillsammans. Och mogen ska vi prata om det att vi måste kunna få göra någonting tillsammans. Så söndag om 2 veckor så kommer vi sända live ifrån Sundstabyn. Och det kommer vara musikinslag, det kommer vara lite hälsningar från bygden. Och du får vara med via Facebook Live och du kan skriva in och få en önskesång. Och vi håller på att planera lite det här. Men i all enkelhet, men ändå få kunna finnas med tillsammans där du är. Och få se varandra, kunna få fira in julen på det sätt vi kan ändå göra nu. Och vi har fått klart att i alla fall Erik Jonhö kommer få sjunga på slutet och helga natt och några fina sånger blir andakt också. Så varmt välkommen med då. Till sist vill jag bara få be en bön för dig och få välsigna dig. Jesus, jag tackar dig med den som sitter hemma just nu i datorn eller vid mobilen. Tack att ljuset har övervunnit mörkret, Herre. Tack att du finns nära och du vill välsigna och få bevara oss. Och vi tackar dig att du har allt i din hand, Herre Jesus. Du känner början från slutet, Herre Jesus. Och du vill finnas med, Herre. Och till sist vill jag också bara få skicka med dig Herrens välsignelse. Herre välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Gott att du var med. På onsdag igen så blir det en andakt här och sen så nästa söndag blir gudstjänst också. Och vet om att Mogens och jag finns här. Vill du ha förbön eller någonting så hör gärna av dig. Samtal. Mogens är fantastiskt duktig att få ha samtal och andlig vägledning. Så ta den här, passa på och hör av dig och ta den här tiden för att söka dig närmare Jesus. Och tron, vi finns här för dig. Församlingen finns här för dig.